Ikväll tänkte jag att vi ska ta och göra en andra stämma till skänklåt från Hedemora. Som ligger på, ja, den kommer att ligga på spellista Fjol Nybörjare 1, tror jag, som sista låt där. Den går i D-moll och man kan spela den i ljus oktav eller mörk oktav. Den går så här. I mörka. Och så vidare. Och en stämma mitt emellan där skulle då bli ungefär så här. För ton och stråkföring och drillar, det får du ju lägga till själv utifrån vilket sammanhang du spelar, med vem du spelar, med vilka du spelar och hur de spelar och sådär. Men du har en grund. Kan ta den i tempo. Thank you.
Du gör ju din stämma som du vill. Precis som jag gör den, som jag vill. Men lycka till med ditt stämspel. Det är ganska roligt att spela stämma. Det är lite så här konstnärligt, om man säger så. Men okej. Tack för idag. Slut för idag. Vi ses när vi rockas. Hej då!